Det känns inte som att du tar ett kort, men man vet aldrig. Så. Det är fallet. Jag filmar en video, en vlogg. Ja, men man vet aldrig. Den borde vara på engelska i och för sig, det är för att jag bara svenska. Den ska vara på engelska sen. Men det är för att inte dammhandel. Jag får dubba det här. Jag får fixa det i post. En blogg eller en vlogg? En vlogg. På YouTube. Filmar du med den där? Mm. Vi... Oh, it's in English. It's, so you know. Because we're being international. We're at the airport in Sweden. Hello, we're just checking in from our first plane. We're like on the clouds. Look at the clouds. Yeah. I'm literally walking in sunshine, right? Get it? Switzerland. Abu Dhabi and it's 28 degrees and I'm still wearing my scarf. Right? Yeah. Oh, hey, we're just having breakfast at 4 p.m. in some park, some random park. This some cool architecture around. Some really cool architecture around. Seagulls everywhere. Asians. Asians everywhere. That's species and racist. Man, this vlog is just gonna be so much bullshit. Whoa. So I got my luggage, now I'm sick. Across the road, just have coffee instead.
now we just we really don't know what to do.